Sedan är då frågan hur mycket kostar en sån här körlektion då på Centrala och Motivera mitt svar här. Då Och då måste jag på något sätt avläsa. Om jag har här så ser jag om jag tar noll körlektioner så betalar jag 2000 Alltså det är ju då för teorilektionen. Och så sen om jag har tagit... Vi ska se om vi hittar någon lämplig punkt här. Den där punkten har jag tagit 20 lektioner. Så får jag betala 17 000. Så 20 lektioner kostar. Då har jag 17 000 här. Minus 2 000. Det är 15 000 kronor. där. Och sen tar jag 15 000. Och delar det med 20 så får jag 750 kronor. Så varje lektion kostar 750 kronor. Svar: Varje körlektion. 750 kronor, Sådär. Och Det är bra att försöka hitta sådana här punkter som går genom sådana här kors. För det är svårt att uppskatta till till exempel därifrån till dit hur, hur stor skillnad är det mellan de där två punkterna. Så försök hitta punkter som ligger i sådana här koordinat kryssar så att de är enkla att läsa av. Om det är möjligt. Annars är det inte möjligt så är det bra att ta så långt avstånd som möjligt mellan sina punkter. För då är det så att eventuellt avläsningsfel då blir mindre än om man gör... Eller avläsningsfelet blir lika stort men eftersom att man delar upp det här avläsningsfelet på många på ett större antal så blir det ett bättre svar. Så tänk på det. Men så stort avstånd som möjligt. Alternativt ta mellan två stycken såna här Coronatus.